Tjena, vi ska nu titta på extrempunkter och extremvärden. Kör vi. Vi ska gå igenom några olika begrepp här. Först är derivatan f'. Det är väl det vi har jobbat med hittills. Vi har deriverat en gång. Man kan derivera fler gånger. Det kommer senare. Men nu deriverar vi en gång. Det kallas för första derivatan. Okej, vi deriverar funktionen f en gång. Maximipunkt. Funktionsvärdet f av a är större i punkten än i punkterna i närheten. Alltså vi har en punkt där funktionsvärdet f av a är störst. Punkterna efter och innan är inte lika stora. Då är det en maximipunkt. En minimipunkt. Tvärtom då. Funktionsvärdet f av a är mindre i punkten än i punkterna i närheten. Så maximipunkt, då är det största värdet punkten innan och punkten efter är mindre. Minimipunkt, då är, har vi det minsta funktionsvärdet punkten. Alltså punkterna runt omkring större. Extrempunkter, det är ett samlingsbegrepp. Gemensamt namn för maximi- och minimipunkt. Så säger man extrempunkter, ska man hitta dem, då ska man leta upp alla maximum och minimipunkter som finns. Extremvärden. Det är funktionsvärden i extrempunkterna. Vi tar ett exempel snabbt. Rita grafen till f av x är lika med 5 plus 3x2 minus x upphöjt till 3. Bestäm funktionens a, minimivärde, b, maximivärde, c, minimipunkt, d, maximipunkt. Får vi hålla reda på de här begreppen och vad det betyder. Vi börjar med minimivärde. Och om vi ritar grafen som vi gjort här, så ser vi att minimivärdet har vi här i minimipunkt. F av x alltså lika med 5. Det är det minsta värdet. Så när vi ska hitta värden, då ska vi ha värdet på y, kan man säga. På y-axeln hittar vi det minsta värdet. Maxvärdet, då får vi då titta på maximipunkten här. Då går vi in här och så får vi 9. Så maximumvärdet f av x är lika med 9. Minimipunkten då, den har vi ju här. Och då ska vi ha en koordinat. Och eftersom x är 0 och y var 5 så blir svaret 0 och 5. Motsvarande sätt i maximipunkten. Får vi titta på vilket x-värde vi har. 2. Alltså blir svaret 2 och 9. Så här har vi minimivärde, maximivärde och så minimipunkt och maximipunkt. Det här är extrempunkterna. Växande eller avtagande. Ska vi titta på här. Här har vi en funktion, en graf till en funktion. Och så ska vi få några uppgifter här. För vilka x är derivatan 0? Jo, då kurvan är horisontell. Och när är den det? Jo, vi har alltså två punkter här. Vi har en punkt här där x är 1. Och en punkt här där x är 3. F' x är lika med 0 då x är 1 och x är 3. Nästa uppgift är f' 2 positiv, negativ eller 0. Då får vi titta på 2. Så får vi följa upp till kurvan och då ser vi att drar vi en tangent här så är den positiv. Då x är lika med 2 är funktionen växande. F' 2 är positiv. C.
För vilka x är funktionen avtagande? För vilka x? Då ska vi hitta alla x där funktionen är avtagande. Då får vi då titta, vi har... Här hade vi ju derivatan 0. Men innan, alla x-värden innan här visar att grafen lutar neråt, den är negativ. Den är alltså avtagande. Och även efter x lika med 3, för efter den här punkten så avtar ju kurvan också. Så funktionen avtar då x är mindre än 1. Här är x 1. Alla värden där x är mindre än 1, då avtar den. Och då x är större än 1. Förlåt, större än 3. Här har vi 3. Alla värden där x är större än 3, då avtar funktionen. D. I vilket intervall är funktionen växande? Då får vi hitta då mellan vilka x-värden där derivatan är positiv. Och då har vi mellan 1 och 3. Mellan x-värdet 1 och x-värdet 3 så är derivatan hela tiden växande. Inte lika mycket hela tiden, men den växer hela tiden där. Så funktionen växer då x är större än 1 och mindre än 3. E. Visa i en tabell hur derivatans tecken växlar. Då introducerar vi begreppet teckentabell här. En tabell, då ritar vi det så här. Ett exempel på, då har vi ett x-värde. X-värden skriver vi här. Och här har vi derivatan av funktionen, f'x. Och då börjar man med att sätta ut det så här. Vi fick veta att där x är 1, där är derivatan 0. Och där x är 3, där är också derivatan 0. Här har vi derivatan här nere. Den är 0, 0, när x är 3 och 1. Och sen så tittar vi på hur derivatan var när x var mindre än 1. Då var den negativ. Då skriver vi ett minustecken här. Derivatan är negativ. Och sen så hörde vi att mellan 1 och 3, då är derivatan positiv, då växer den. Då skriver vi ett plus mellan x1 och x3 här, mellan nollorna. För här emellan så stiger, ökar derivatan. Den växer. Och efter 3, från 3 och så framåt, ju större x, så avtar vi derivatan. Då får vi ett minustecken här igen. Då har vi visat med en teckentabell. Detta är en teckentabell där vi visar hur derivatans tecken växlar. Tack, hej!